Tjenare sexiga pappaknullare, äntligen är Ginger Milf Edition ute nu. Vi har världens sexigaste milfmorsa här. Hon är på topp, hon har rödflammigt hår och hon älskar typ grejer. Vi kommer brunka ihop nu, subscriba och gilla. Jag vet att det är cringe att tro att subscriba, men det blir mycket bättre för oss och ni vet att vi släpper. Nu kör vi den här horunge videon. Yes. Hej, hej. Hej. Oj, vad fin röst du har. Tackar, det var en bra start. Eller hur? Den känns väldigt så här mogen och säker på sin sak liksom. Ibland det här gör det. Det här är en milfatron. Alltså hon sätter sig på dig. Nej, men jag tycker genuint, hon har en jättesöt röst. Ja, faktiskt. Ja. Fan vad gulligt hon pratar. Ja. Alltså jag tänker mer att Momo pratar väldigt gulligt. Alltså det är skitkul med hans alltså svenska. Ja, alltså han går in i den. Ja. Aha, jag tror du menar att han pratar som en flicka? Men... Va? Aha, du menar gullig... Jag tror du menar att han var så gullig röst och flickröst. Jag tänkte fel på att... Skämde vi ut oss där? Ja, lite tror jag. Ja, vi går vidare. Oh, nice. Hur gammal är du om jag får fråga? Jag är 49 år, ja. 49 fina somrar, eller höstar? Vårar. Vårar, vad trevligt. Jag är faktiskt född 1995, så jag är 26 år. Okej, lite yngre än mig. Alltså, det är inte värsta skillnaden egentligen. Alltså, jag tycker, alltså, det är så här typ 1-2 år emellan, förstår du? Ja, du tänker så. Faktiskt. Men jag tänker, vad heter det? Du tänker så? Ja, faktiskt. Men det är lite dirty liksom. Eller hur mycket vill ni betta på att Momo kommer nämna någonting med rödvin? Oh, det är en bra, det där är en bra bett. Ja, det är bra. Okej. Ja, men jag ger 200 spänn. Att han säger det? Ja, 200 kronor. Okej, men någon måste ju betta emot. Jag bettar emot. 200. Ja, bästa. Vi kör. Jag är den personen som kan få dig att vara så här, ha ett långt trevligt så här långvarigt relation med dig, förstår du? Okej, okay. Hur fungerar du i en relation då? Jag ska inte sitta här och säga att jag är bestämd. Jag gillar att folk bestämmer mig lite. Väldigt manlig, tänker du? Jag är inte så manlig. Det är din preferens här, alltså starka män som är så här, alltså med grova fingrar, så här, snicka fingrar eller? Nej, absolut inte. Du kanske gillar lite så här smala, så där, lite så här chill, förstår du, som tar hand om sitt utseende. Fattar du vad jag menar? Ja, lite jo mer, men det tycker jag nog om. Lite mer pretty boys. Mm, lite grann. Ja, sportare. Sportare! Om du fick en drömresa, var skulle du vilja åka? Jag har gjort en drömresa faktiskt till Thailand, där vi åkte in i skogen. Och det var, eller i skogen, i djungeln var det såklart. Så du har ingen annan drömresa än thailändska djungeln? Ja, Karibien kanske. Okej, jag ska ta dig till Karibien och Somalia. Har du hört talas om Somalia eller? Hon är jättebrun, kom såhär. Hon bara, när skrattar bara... Hör du inte? Kom, gå tillbaka sen. Ni i klippet, gå tillbaka. Somalia, har du bara... Ja, är det för jävla mycket? Ja, nej, men du kan, vi skrattar där nu, men gå tillbaka, jag har det. Nej, det har jag inte. Vet du inte, har du aldrig hört talas om Somalia? Jo, jag har hört talas om, men inte varit där. Okej, men vet du vart det ligger, vilken kontinent, eller? Ja. Nej, jag vill bara testa dig, vet du vilken kontinent Afrika ligger, eller Somalia ligger, förlåt. Vet du vilken kontinent i Afrika det ligger? Ja, såklart i Afrika. Okej, bästa, jag gillar smarta kvinnor, det var det. Nej, men jag är från Somalia faktiskt, jag tänkte ta dig på en liten skönresa där. Som man kan, och lite lära känna varandra, då får du se liksom vart jag kommer ifrån och jag tror vi kommer få en bättre connection på så sätt, förstår du? Ja, vad skulle du vilja visa upp då? Oj, jag skulle vilja visa upp där mina föräldrar växte upp. Hur trevliga somalier är och hur mycket... Ja, hur trevliga de är liksom. Ja. Röker du? Nej. Inte? Nej. Alltså inte nikotin, alltså jag frågar inte om folk röker nikotin. Titta av rum! Fattar du vad jag menar? Det är det jag menar. Det vore skitsamt. Jag röker bara hash. Du är dum i huvudet. Du är sjuk. Du röker inte så här växter eller sånt där kanske? Nej, det gör jag inte. Vad dricker du helst? Jag är faktiskt nykterist. Ja, jag menar bara så här, vad dricker du helst? Fanta, cola? Så. Nej, bara bubbelvatten faktiskt. Bubbelvatten? Jaha. Okej, vad trevligt. Själv då? Jag dricker rödvin. Är det han ser mig rödvin? Han kan ju inte, alltså fattar du den här... Det, alltså bror, vet du vad han fucking sa innan?
Snubbe, vad fan var han sa? På engelska. Så här, jag är då, faktiskt, jag kommer skämma ut mig själv här igen nu. Men vet du, man säger typ så här, my condolences och sådär. My vad för något? My condolences. Typ, om någon har gått bort. Exakt, om någon har gått bort eller någonting. Okay. Eller jag sa till Momo, jag bara, fan vad snygg tröja du har. Han bara, ah, tack, du får mina kondolianser. Och jag bara, shit. Den här snubben, bror. Vad är det för? Han är inne på att försöka lära sig svenska på slangopedia. Alltså, kondolianser. Ja, det är äckligt. Men det heter kondolianser på, det heter på svenska. Kondolianser. Det gör det. Aldrig hört det. Om det gör det är jag alltså ett rövhål. Jag är ett rövhårstrå om det är så. Jag ska handla allt rödvin. Men snubben smsar mig typ 11, eller typ 11 på en lördagkväll och bara, ey bror, kan du säga ett rödvin? För jag kan inget. Alltså, jag lovar dig. Han gjorde det till mig. Hey, jag skrev ring Ben. Hugg av min hand om den där snubben dricker ens rödvin. Nej, han gör det. Alltså, bror. Nej. Aldrig! Han dricker rödvin. Han skrev han bara, kan du säga ett rödvin? För jag hoppas tacka min bror, jag måste låta det bra för henne. Men alltså, är det ens kexigt med vin? Hallå, kan inte Bens tjej här? Vi kan få hennes... Kom. Nu har vi ett kvinnligt omdöme här av högsta klass. Är det attraktivt och så här, på något sätt, är det liksom, kan man typ få tjejer genom att snacka rödvin? Ja. Va? Vad är det så? Men det, alltså, jag, i alla fall mig, men det är för att jag har ett stort intresse för rödvin också. Ja, inte hon och ytterist. Okay. Men det visar ändå någonstans att du kanske så här lite, kanske någonstans intresserad av mat eller... Skillnaden mellan dig och så Momos tjej som är så här, du sig! Jag tror inte de gillar så mycket vin. De är mer inne på den här keff vodka med... Powerking. Ja, there you have it. Jag skämde ut mig. Tack. Rödvin. Ja, något av de röda vinet faktiskt. Något av det röda vinet faktiskt. Om du får gissa bara så här, hur tror du jag ser ut? Har du sagt det här varenda gång? Jo. Tror du, vilken, han kör lite black. Han säger alltid, vilken hudfärg tror jag har? Hur tror jag ser ut? Varje gång! Men jag är helt rädd bror, bara förhöj upp det här, kom. Kolla han kexar runt sig, kolla runt. Smal. Okej. Okay. Bestämd, men ett stort leende. Alltså, fattar du grejen? Okej, okay, fortsätt, jag gillar det här alltså. Kolla kexar! Sluta kexa! Shit, man kexar med allting! Jag älskar det här, jag älskar dig Momo, yes! Det är typ Momos främsta, alltså såhär typ... Egenskap! Ja, det är såhär drag, såhär, vem är Momo? Det är allt såhär, förstår du? För jag försöker beskriva dig lite snabbt innan jag avslutar. Ja. Du har ett jättestort leende, det vet jag i alla fall. Ja. Nice. That's it, va? Det var det. Hon hade inget mer, bara ett jättestort leende. Hon har borstat sina tänder inför den här dejten. Det var det du kom på. Ja, det var det jag kom på alltså. Mm. Sen du kanske har lite kurvor och sånt där, men jag vill inte så här, alltså, jag vill inte prata om det liksom så här nu, förstår du? Det är lite andra dejter så där, förstår du? Okej. Okay. Tredje dejten kanske, andra dejten. Second base. Då ska de sitta och prata om kurvor. Vadå? Det är det man gör på andra dejten, då ska vi sitta och prata om dina kurvor. Men Christian, fråga, heter det en rak kulva eller ett rak kurva? Kulva. Fy fan vad tråkigt Dennis, förlåt. Men vi bara höra. En rak, ett rak. Vänta, är det okej? Nej, vänta. Yes! Kör. Yes! Bro, jag lovar dig grammatik för mig. Alltså grammatik. Nej, lyssna. En och ett för mig och i och på. Jag kan inte sånt här. Okej, men bror. Jag har dyslexi. Okej. Jag har dyslexi. Men du fattar inte. Hallå, du fattar inte. Heter det en rak kurva eller ett rak kurva? Har du aldrig hört den där, bror? Va? En. Kan alla i chatten bara, om ni kan den här, kommentera bara nu att ni bara Christian är Delhi. Christian är Delhi. Du ska lalla bror. En eller ett? Ett. Det är inte... Okej, skitsamma. Kör. Hur beskriver du dig som person? Som person? Jag är väldigt... En rak väg. Du är dum i huvudet. Ta mig härifrån, snälla! Jag är väldigt positiv som människa. Väldigt lätt, alltså jag går med på väldigt, vad som helst egentligen alltså. Går du med på vad som helst? Ja, jag tänker inte mig för så mycket. Jag är väldigt så här, om Momo ska vi göra det här idag, då gör jag det, förstår du? Impulsiv. Väldigt impulsiv, men på ett bra sätt. Alltså jag har inte hamnat i problem eller sånt där. Alltså jag har ju fått lite så här, lite hetsiga folk efter mig, lite grabbar som vill döda mig och sånt där. Men inte, det är inte så farligt, förstår du? Jag är inte kriminell, tror inte det. Nej, okej. Men jag har lite kopplingar till kriminella så där, förstår du?
Aha. Men det är inget som är farligt. Alltså, jag vet inte om du gillar så här lite, att leva på danger side kanske. Är det slut redan? Nej. Oh my god. Jag kommer inte på dem. Okej. Ja, men du får det till dig, okej? Ja, det är samma, det är samma. Glöm inte den första killen, bara de andra är helt störda bara så att du vet, okej? Är det okej? Hon vill ej ha en gangster bitch, en gangster boy och henne. Men han fick henne att le. Det gjorde han. Jo, faktiskt. Alltså hon ledde Lodde fett mycket, eller ledde? Lodde, alltså vad fan är det här för blattegäng alltså, på riktigt, alltså. Hon logde. Hon logde. Ey, jag var på dejt med en gus, Jani. Sen hon logde hela dejten. Alltså, jävla idiot. Nej, men hon log. Nej, men det var, Momo gör det bra ändå, alltså. Han fick henne på ett gott skratt. Exakt. Han förlängde livet på henne. På ett gott skratt. Nej, jag klarar inte av det. Alltså, hur säger man, kissar? Hon fick henne på ett gott skratt. Hon fick henne på skratt. Nej, han gav henne ett gott skratt. Jaha. Skitsamma. Okej, kör. Han förlängde hennes liv. Ja, tråkigt. Nej, jag gör det bra. Jag är nog inte intresserad av en man som är väldigt impulsiv och har folk efter sig som vill döda honom. Tjena. Hej. Vad heter du då? Mitt namn är Malin. Vad heter du? Malin. Trevligt. Ben heter jag. Ja, trevligt att träffas. Ja, trevligt. Brukar du gå på dejter eller? Inte ofta, nej, och inte blind dates. Nej. Nej, själv då? Nej, jag kör, den här grejen kan jag göra liksom. Ja. Vad är det som gör att det här är annorlunda för dig? Om man ser inte varandra, då kan man gå in på djupet av insidan då. Jag går inte med på det här. Min bror! Jag säger stopp nu och det får inte, alltså jag kommer spola igenom. Nej, men nu kommer Ben kommer gå på ett jävla terapisamtal igen. Ja. Men egentligen, det är helt rätt. Alltså om det blir 5 minuter av terapi igen, alltså jag kommer fast strypa Ben. Vet du vad vi borde göra med Ben? Vi borde bara ta ett baseballträ eller en järnrör och bara innan vi ska spela in så att det såhär, blir lite dummare och bara knull. Kan vi bara ligga? Kan vi inte bara... Hur är du som person då? Ska jag säga framåt, positiv, glad, målmedveten, kreativ. Det är ganska, alltså jag kan säga ganska mycket så här som jag har ganska många egenskaper som jag gillar. Ja. Själv då? Nej, men jag är nog också positiv, lite bestämd. Ja, vad ska jag mer säga? Social? Nej, inte. Du är dum. Jag är så jävla... Jag är bestämd. Jag får vara med, va? Det är helt säkert, alltså. Jag tänker nu, om vi är ju på en blind date och vi säger så här, okej, det här kan vara... Man måste ju ha en intention att det här kan vara en person man lever resten av livet med. Absolut. Så vilka kvaliteter eller vilka frågor skulle du kunna ställa till mig som skulle besvara någonting som du söker hos en partner? Hon vet inte vad som händer. Det här är till och med för djupt och för mycket för 49-åring. Nej, han skickar henne, bror. Ben är liksom typ 27. Och jag vet inte vad du snackar om, men jag tror han är otroligt... Yasuragi. Han har varit på Yasuragi innan det här, alltså, måste vi tänka på också. Och det är sjuka, ni tror jag lallar. Han har varit på Yasuragi innan. Alltså. Och han har mediterat i 7 timmar i sträck. Han tog rekord. Och kallbadat. Och har den så här hinduiska så här doftgrejen i det här rummet. När de kollar upp i luften, de tänker på helt... Ja, kolla, båda kollar till siffror på det. Hon bara, alltså, kan han inte bara fråga om när vi ska till Clarion så han kan pippa mig? Alltså, vad gillar du att göra på helgerna? Han frågar, berätta någonting om livet. Hon frågar, vad gör du på helgerna? Han vill att man ska matcha honom sådär. Vänta, eller hur? Visst frågan är så här, ställ mig några frågor som gör att vi kan veta om vi är livspartner. Vi är på helgen. Men vilken krog är det? Kommer vi ses på karaoke kvällen på tisdag i Gröna Jägaren? Jag gillar att umgås med vänner eller... Ha så kul, alltså. Jag festar inte så mycket eller dricker inte så. Ja, hitta på grejer. Jag gillar att åka på spa. Prata om Jesus. Fan, vidare igen. Det är helt sjukt. Ja. Nu är det 4:e avsnittet. Jag har sett spa till Ben varje avsnitt. Tror du de kommer gilla att han sa spa och tror de kommer fortsätta på den här grejen? Ja, alltså, no shit. Fan, CJ har upplevt mer än vad fan jag har upplevt under de här månaderna. Jag skojar med mig. Jag har aldrig varit Yasuragi i mitt liv och de har varit där typ 10 gånger. Det är en fråga som, alltså, vad du gör på helger, besvarar det mycket för dig, tycker du?
Ja, det tycker jag är en viktig del. Vad man gör på fritiden och vad man tycker om att göra. För jag känner ändå typ, i min värld, till exempel, jag skulle vilja veta, vad, till exempel, hur mår du? Vad... Christian, direkt här, bror, jag ber dig. Han kommer säga om det. Jag har redan åkt i magen, bror. I min värld, säger han. Det är helt sjukt, hur många tror du det finns i Bens värld? Nej, han är så här bra. Elitspelare. För jag tycker Ben är en otrolig individ och vilket lugn han har. Och bara så här, han kan typ så här tänka bara. Där fick han stånd. Ben kan komma ut av så här meditation. Tankar, så här. Alltså meditation och så här. Jag kommer! Det är så sjukt. Om jag ställer den frågan till dig då, hur mår du? Jag mår bra. Som sagt, jag är också väldigt social. Jag har mycket vänner. Umgås mycket med vänner. Du behöver inte skryta. Behöver inte ha att göra hela tiden, men jag simmar ganska mycket, 3 gånger i veckan. Älskar att gå i naturen. Och gärna med andra då. Så du, det känns som att du njuter av livet ändå till en hög graden då nu? Absolut. Nu har man nått en ålder där man lite grann har hittat sig själv. Ja, det där tycker jag är jättebra. Att innan man går in i någonting, att man har hittat sig själv. Det är typ det viktigaste tycker jag. Och sen kanske framtidsvisioner, vart man känner att man vill landa. Liksom om man vill vara kvar i Sverige. Eller vill du vara kvar i Sverige? Jag har inte riktigt bestämt mig. Jag har en internationell familj. Kanske trivs jag bättre i lite värme. Du då? Jag gillar kyla, jag kör ju kallbad och allt det där. Min bror! Det där måste få ett slut nu. jag försökte göra en kalldusch häromdagen. Jag skojar inte alltså på grund av det. Det är fan värsta. Alltså folk som kallduschar på så här gym och sånt. Alltså så tydligt och gör, eller kallduschar. Och gör den här Wim Hof-grejen så här väldigt högt. Alltså. Ljudet såhär. Okej. Man bara försöker softa och duscha. Man bara okej, fuck it. Den här duschen får vara lite snabbare den här gången. Ja men alltså det kan vara stå folk. Du står där och ska duscha liksom. Och bara okej, det här är skönt pass. Nu vill jag bara softa, jag vill bara duscha liksom. Så ställer sig någon där bredvid och bara, den bara. Och så bara okej, okay, den här killen kommer sned nu. Så men jag gillar värme. Ja. Det här D-vitamin eller vad det heter, man blir glad av det där också. Just det. Hav, palmer, sand. Jag får gå med om lyssna på musiker. Är du aktiv? Jag bara satt i biten. Gjort hon, jag märkte inte. Jag bara dog av det du sa. Gjort hon det på riktigt. Jag ska också börja på dans nu. Jaha, vilken dans? Jag tänkte, har du sett den här Dirty Dancing-filmen? Ja, några gånger. Ja, vi är hennes backgård. Jag har sett den några gånger. Fan vad du är ful. Shit, vad ful du kan bli. Jag är ingen tia alltså. Aj! Vad händer bror, du har spindel? Bet han? Nej bror, vad ska jag bita mina bror? Du brukar bita mig. Jag bet inte, ärligt bror. Jag började svettas av det. Jag bet han. Ja, jag vill göra den här, du vet när man tar upp tjejen så här uppe. Ja. Det vill jag lära mig, hela egentligen den scenen. Jag börjar där då, sen får man se om man utvecklar något intresse som är lite djupare. Du börjar där? Ja. Okej. Är det slut? Okay. Tack så jättemycket. Tack själv. De är två helt olika, de är helt olika. Fast var de här? Jag tycker det. Jag tycker båda hade så fett lugn. Hon är ju otroligt lugn individ. Och garvar, ler mycket. Hon är en pärla. Det började lite segt, men sen flöt ju på. Det är liksom, ja, alltså det var liksom, jag hade gått efter 10 sekunder. Men alltså det var ändå aura liksom. Ja, det kom. Men jag tror att han försökte ställa de här livsviktiga frågorna, men hon bara lallar bort det tycker jag. Ja. Undra fan hur jag själv kommer vara så här på en riktig dejt. Jag har gått på 2 dejter totalt. Mm. Gick inte så bra för dig singel. Ja, nej alltså. Ja. Det var fel på tjejen. Ja. Ta emot dejter i DM. Alltså, är du öppen för förslag? Ja, för DM om tjejer som vill dejta Pontus, det är helt sjukt alltså. Jag med! Är det så? Ja, jag med! Yes. Jag säg inte Pontus, svara snabbt. Jag tänker, jag fick värsta kusin nu sen det Pontus. Men Ben... Han var svårare. Han var inte lika pratglad. Är det någon person man skulle kunna träffa? Personligheten, absolut. Bra intressen, han verkar stabil. Positiv.
Alltså 5 minuter är väldigt svårt att avgöra, men att träffa igen, absolut, då skulle jag kunna tänka mig. Tju. Hejsan. Tju. Det är bra, eller? Det är bara bra, tack själv. Jo, det är bra, Jenny. Jag ska tyga. Ja. Mitt namn är Malin. Vad är ditt namn? Malin, va? Ja. Det är alltså som drottning Malin, eller? Den var bra att börja med. Vad är eller, ditt namn? Jenny, du är drottning, Jenny. Okej. Eller? Svart! Det är ju Mehmet in the house! Jag har sagt det förut, jag hatar Pontus mest. Jag älskar Pontus mest. Alltså Jenny, förstår du vad jag menar? Alltså typ, du måste ändå som kvinna i dagens samhälle, du måste se dig själv som en drottning, Jenny. Jaså? Nej, jag håller nog inte riktigt med där, men det är väl bra med självförtroende och att man är stark. Så Jenny, då du ser inte själv som en drottning? Nej, det gör jag nog inte. Okej. Okay. Ser du dig själv som en kung? Ja, bro, kung, bro. Jag är mer än kung. Jag är, vad ska man säga, Jenny? Jag är baronet, jag tror det heter. Va? Monarki, Jenny. Vad säger han? Jag är bajonett. Han söker orden. Han påbörjar mening men han vet inte hur han ska sluta den. Det är det som är så kul. Jag födde monarkin. Och hur styr du då? Bror, jag ska vara ärlig. Alltså, jag gör min grej, yani. Sen gussar, de kommer till mig för jag gör bara min grej. Och ja, folk får göra sin grej, yani. Vad ska jag säga, bror? Vad ska han säga? Shit, vad dumt! Fuck, vad dumt! Men det känns som hon uppskattar det ändå. Hon försöker ju, hon gillar det, bror. Ja, på något sätt. Hon kanske gillar en liten såhär... Tror du att hon inte haft någon sån här ordination förut, eller? Jag tror inte det heller. Det, för, det känns ändå som att hon typ diggar det på något. Han ser gussar, hon ler från ingenstans. Ja, hon var såhär. Vad är din grej, då? Min grej, det... Alltså... Ah, bara, yani, ska jag göra för här det här, eller? Ja, det är dumt! Nej, men det är så, det här det är dejt ju. Ja. Så vi kanske inte ska prata så mycket om mig i första hand. Jag okay. Tänker vi kanske ska prata om dig i alltså, förstahandskontrakt. Va? Så om du, vad gillar du för gubbe, alltså Jenny, vad gillar du hos en kille? Om du ska lägga märk på klubben, baren, bara så. Ja, jag går ut och dansar ibland. vad gör du när du ska gå och lägga märk? Ja, nej, jag går och dansar ibland. Det är skitkul, eller? Det här är kontrast, va? Det här är kontrast. Det här är två världar möts. Fyrt. Ja. Och dansa, bachata, tango, vad hamnar vi någonstans? Vad är auran om vi bara klunkar på Hennessy? Sen du och jag, vi står dansgolvet, sen boom, vad händer? Vill du ha mig då bara snabbt efter jag frågat om nummer? Eller är du med så här, tiger, du väntar? Jag är nog ganska social, så jag dansar nu med många på en gång. Skrattar mycket och har trevligt. Jenny, du har så här, många options, så du vet så här, jag har han där, han höger backen, så jag har vänster ytten, sen du har striken som är jag. Jag kanske inte riktigt går ut för att ragga, det är inte riktigt min grej. Jag går med vänner och har roligt. Ja. Går du ut mycket? Alltså, jag går ut, men då jag spräcker hela län. Alltså, jag spräcker allt jag har bara där. Helt rör. Grey goose. Då alla kommer. Sen vid bordet, jag står där. Folk kommer, fattar du? Då tjejer kommer. Det är därför jag undrade Malin. Om du är den som kommer när jag har helt rör. Där vid bordet, om du kommer och bara whinar på mig och bara säger hej, jag ska banna dig som en kung och jag säger tillbaka, du är drottning, yani. Har du hört någon smartare mening någonsin i ditt liv? Kommer du när jag har mina grey goose och whinar din guld mot mig? Jag tror att hon gillar det på något sätt. Jag tror hon gillar det, alltså, jag vet inte varför. Det går ändå bra. Det går bra, det är sjukt, det går bra. Det här är bättre än alla mina dejter innan. Jag tror hon tänker, fed lammkött.
Fy. Ja. Kopplar du typ, det är så en kväll kanske ser ut för mig. Okej. Okay. Och jag skryter inte, det är inte så. Jag menar bara om vi hade träffats på den ytan. Ja. Är du bra på att dansa? Ja, alltså... Ja, alltså grejen är, jag är inte den som vill ta åt mig äran i allt jag säger. Men jag är bra på att dansa, ja. Jag lägger på klubben 1, 2, 3 där, alltså förstår du, det är snabba fötter. Sen, ja, vad ska jag säga bro? Folk de lägger märk bro, benät sen de är upp. Det är som jag simmar Eriksdalsbadet, det är så mycket pussy juice, yani. Alltså fy fan vad sjukt. Vad gillar du mer att göra? Alltså... Bro, alltså skönt bara. Alltså, igen, jag vill inte prata så mycket om mig själv. Jag är här för din skull och jag vill att du ska känna sig den här killen som du sitter bredvid skön och vi kan gå kanske 50 dejter efter. Men det här är ju inte för min skull, det är ju för två personers skull. Ja, precis. Men jag är kille ju, så jag visar ändå mandat att det är du som är det, alltså vad vi ska fokusera på. Yani. Vad tänker Rasmus som sitter och kollar för live? Hur håller han sig? Hur kan han inte hålla för sig? Hur håller han sig? Nej, man, han är nog van. För det är du, jag är ändå här för att jag vill lägga märk på dig. Fattar du, Malin? Okej. Okay. Så vi kan ses oftare kanske. Vi tar ett glas, rött, rosé, vin. Vi bara busar och vi bara hämtar en aura. Är du klar? Tack så jättemycket. Då vi, ja, vi ja. Syns sen då. Ja, det gör vi. Ja, tack. Superbra. Kram. Är han switchad? Det är en switch! Kolla henne! Alltså, hon gick igång på det där. Ja, men jag tror fan ändå... Wow! Det sjuka är att jag tror fan att hon gillade Pontus. Ja. Att hon nej, kände nej, liksom nej, något... Nej, Pontus. Mehmet. Mm. Jag tror hon diggar Memme för... Memme, ja. Det är något nytt och tropiskt för henne, tror jag. Mm. Eller? Ja, som hon... det är en helt ny värld för henne. Det är en ny värld. Lammkött och bara sådär. Lammkött, Mehmet och bara hans Grey Goose som kommer in. Och Hennessy och grejer alltså. Mm. Och det här var en rolig idé. Det här var en bra idé. Han gjorde det bra. Nej, det bra. Gjorde det bra. Åh, hjälp. Vågar man gå ut i hållet? Åh. Herregud, säger jag bara. Är det någon du skulle kunna dansa med på klubben? Troligtvis inte. Jag vill inte se mig själv som en drottning. Jag vill inte gå på en dejt för min skull, utan jag vill att det ska vara jämlikt. Man ska lära känna varandra. Det här var lite för mycket för mig. Tja! Hejsan! Hur är läget? Det är bara bra, tack själv. Oh, det är bra, vilken otrolig dialekt. Ja, vart är du ifrån? Jag kommer från Malmö ursprungligen, men jag har bott här sedan 2009. Men okej, okay. Vad hittar du på en så här fredagkväll? Har du tänkt på hur Christian pratar nu på ett annat sätt bara för att han hör att det är en vuxen... Ja, men det är... En kvinna. Ja, man måste ju approacha liksom. Approacha nu, ja. Ja, alltså man anpassar sig efter miljön liksom. Ja. En fredagkväll så ligger jag nog i soffan. Oh. Lördagkvällen är väl min aktiva kväll när man hittar på grejer. Själv då? Det är väl lite samma hos mig då. Det blir väl en, kanske en fodora hem. Sen blir det nog en liten seriemysning då. Framför brasan. Brasan. Det börjar gå bra. Hur gammal är du? 49. Själv då? Nej, men jag skulle nog säga också där runt 25. Det var smooth, det var smooth. Vadå? Och ni är 49, ja, men jag skulle nog också säga att jag är där som 25. Så att han menar ju typ att hon är 25. Både Momo och Christian säger att det här går ju bra. Men går det verkligen bra när man säger så här, det här går ju bra? Nej, det är så här filler, det är adlib typ. Det här går ju bra. Men gillar du yngre killar? Nu gör jag det tydligen. Det är skitmysigt ju. Ja. Jag är mer inför de här också, cougars liksom. Jaha. Som är lite äldre. Lite äldre, ja. Ja, det vet känns... du hur du skulle bemöta mig då i olika situationer och vad vi skulle tala om och hur vi umgås? Vad gör du på fritiden? På fritiden jobbar jag på Subway. Oj. Sen...
brukar spela fotboll också lite då för att liksom att andan ska hänga med liksom. Just det. Ser inte kritiskt ut som en sån munk. Lite. Ser ut som att han knackar dörr liksom och bara, vad tja, har du 5 minuter att prata om Gud? Bara, alltså jag är mitt uppe alltså i runkmaraton här med mina 3 vänner i soffan. Nu hinner jag inte. Vad är du då? Jag simmar 3 gånger i veckan. Ah. Och 1 gång i veckan dansar jag colombiansk salsa. Oj, vad tropiskt. Ja, det är jättetropiskt. Ja, lite är det här att göra. Ja. Gud vad mysigt. Ganska aktiv. Då så. Kanske du kan lära mig lite ett och annat danssteg där med salsan. Ja, jag är nybörjare, men något nybörjarsteg kanske jag kan. Du är mer rutinerad än mig. Ja, det var väl så jag kände när jag började också. Jag kände mig som ett kylskåp. Du är ett jävla kylskåp! Men jag tänkte det att man lär sig mer varje gång. Nej, men det är helt rätt. Ja. Gud vad mysigt. Nej. Du är en pigg 49-åring med snabba höfter. Ja. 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 Det är skitbra. Ja, men vad... vad var det för skostorlek? Det är knappt så jag vet. 39. Ja, men det är väl bra. Ja. Hur lång är du? Vad säger min röst till dig hur lång jag är? 1,85. Oj, 1 centimeter upp. 1,86. Jajamän. Ja. Hur lång är du? 1,71. Ja, men det är ju bra. Ja. Då är jag ju typ 17 centimeter längre. Ja. Det är ju hur bra som helst. Ja. Kan ni kommentera vad detta var emellan, tack? Har du barn? Nej. Nej. Men jag skulle absolut vilja ha i framtiden. Har du barn? Ja, jag har 3 barn. Gud vad fint. Hur gamla är de? De är 22 och 23 och 24. Okej. Okay. Ja, då är jag 1 år äldre. Det är skitbra. Då blir barnen glada när jag kommer liksom. Ja, jo. Vad jobbar du med? Jag är ekonom. Oj, du är så utbildad? Japp, det är jag. Det är bra. Alltså, den här dejten går inte åt något håll. Jag tror jag är en jävel på att prata. Och där tog den slut. Äntligen! Ja, det är klart. Ja, du, det var skittrevligt att träffas. Detsamma. Verkligen. Det... Ha det bra! Detsamma. Vad säger vi om dejten? Okay. Det går ju ingenstans. Det känns som att man trampar på samma plats. Ja, exakt. Det är verkligen så här. De hade inte... Christian brukar göra bra dejter, men det här, jag tror det var kemin där. Alltså, jag har ju snackat alltså, generellt med äldre människor. Uh-huh. Men det här var ändå en tuff, alltså. Det var, man var tvungen... svår att välta. Man var alltså, tvungen att själv snacka mer än vad hon... Alltså, det var möttes inte. Det, nej. Du vet själv säkert. Men man får tänka att det ändå hon är på studio och sånt. Kanske inte nervös och så här. Man får ändå ge det. Nej, jag gjorde sin grej ändå. Vad säger du? Borde han gjorde sin grej? Men shoutout till Christians tröja också, det är big shoutout. Faktiskt väldigt trevligt. Lite spännande att han då är 1 år äldre än mina barn. Det kan ju bli en speciell situation. Men annars tyckte jag om hans egenskaper. Jag tyckte om hans röst. Verkar okomplicerad, han verkar positiv, social, lätt för att prata. Så överlag, ja. Hej! Hejsan! Trevlig, och vilken fin röst du hade. Wow! Ja, tack detsamma. Ja, bra med dig. Det är bara bra, tack själv. Ja, det är bara bra med mig faktiskt. Ja, vad heter du? Jag heter Dennis, vad heter du? Mitt namn är Malin. Malin? Det heter min syster faktiskt. Ja, så. Så det är väldigt vackert namn, jag älskar min syster så att det passar bra i. Den här fittan kommer jag allt för att vinna. Ja, nej, han kommer chansa. Alltså, enda sättet han skulle kunna vinna på, det har man ljugit sig fram. Ja. Ja. Det är sant. Ja, alltså, eller hur? Med sina meriter kommer man ju inte längre än liksom en halvdöv zombie som liksom ett ben. Liksom. Som man brukar säga, sista man kommer sist liksom. Eller sist, nej, sista man är bäst menar jag, förlåt. Jaha, du tänker så, ja. Varför är du bäst? Nej, alltså jag tror att jag är nog den som är mer som jämngammal med dig och sånt och liksom, kanske lite mer connection än de andra grabbarna. Och han har hål i jeansen. Hål i jeansen och cykeltröjan och gantklockan. Alltså, liksom, när han kommer knulla. Alltså, han kommer gå för det. Men var kommer du från? Jag är från Malmö ursprungligen, men jag bor i Stockholm sedan 15 år. All right, och där bor mina kusiner faktiskt. Jag brukar vara där, jag älskar Malmö. Jaså, var det någonstans? Ja, de bor i Lund faktiskt. Så det var nästan Malmö, men nästa man brukar ju säga så. Ja. Vad brukar du göra? Så här? Vad har du för intressen? Får man höra?
Som intressen så simmar jag väldigt mycket. Oh, wow. Mm, umgås med vänner. Mm. Dansar salsa. Dansar du salsa? Jajamän. Jag har alltid velat lära mig dansa salsa. Det har han inte. Nej, han har jag har alltid velat lära mig dansa salsa. Han gör inte en snabb axel när du säger att han gör. Nej. Han vill inte röra på sig där. Det kanske skulle kunna dansa salsa någon gång. Ja, du kan få börja på kursen med mig. På riktigt? Mm. Ja, det är taget. Det är taget. Vem är du då? Vem är jag? Ja, Dennis heter jag. Jag tycker om att mycket håller på med så här filmning och sånt och liksom med andra grejer. Sen jag gör träningen så mycket nu. Sen liksom det är som alltså vanligt, man gillar att vara med vänner och hitta på saker liksom. Det är ganska vanligt, alltså inte vanligt skulle jag säga, men jag är väldigt energifull människa skulle jag. Helvete vad du pratar. Alltså det här är radio. Det känns att det är en motion att prata med varandra. Har Dennis jobbat som någon sån här telefonsäljare? Nej, jag tror han skulle vara otroligt duktig. Ja. Bro, han skulle tjäna 40 lax produktion bara. Ja, ja, ja. Varje dag. Jag stänger av efter 2 sekunder. Jag lyssnar sista vad han säger. Det är där liksom det riktiga infon kommer. Det är liksom på slutet. Innan all förklaring. Liksom. Många människor brukar säga att de får energi utav att de typ vilar. Jag får energi ut att träffa andra människor och utbyta energi med andra människor. Det är så jag laddar upp. Okej. Okay. Det är vad jag gör, men hon känns så jävla Hawaii. Med så spirituell aura så här. Mm. Okay. Det är inget jag hade rubbat henne. Hon är inne så här. Det är lite inte Ben aura, men så här, ändå lite Ben aura så här. Hon är väldigt bara lugn. Alltså jag tror hon har upplevt mycket i livet. Ja. Så hittills låter det faktiskt väldigt trevligt, måste jag säga. Så ja, vad känner du själv? Jag tycker du låter som en trygg, glad person. Ja. Aktiv. Mm. Ja, faktiskt. Jag tog faktiskt nytt personligt PB då i bänk. Tog jag. Vad tog du, förlåt? Alltså PB, personligt bästa i bänk, bänkpress. Jaså? Ja, jag tog faktiskt under 30 kilo. Va? Oj. Kan? Ja, så det går bra för mig där faktiskt. Hur ofta tränar du? Och varje dag nästan, i princip. Okej. Okay. Så jag är väldigt stor och muskulös skulle jag säga. Ja. Eller ja, det, ja, det är. Har du tid att träffa någon? Ja, gud ja. Alltså, det är så, jag brukar säga så här, för någon man tycker om, den gör man tid för. Sant. Det finns alltid tid för den man så älskar, men den man bryr sig om. Liksom. Det är så det funkar. Och faktiskt, hon sitter där framför oss och kollar på, det är faktiskt min syster. Jaha, så är det här ja. Vad känner du sedan? Tycker du att det här är någonting för mig? Det är väl din dejt. Får... Ja, men varför, vad tycker du? Ja, men du är en god och glad kille. Ja, tack. Han drog Postkodmiljonär, ring en vän. Hej syrran, jag sitter här, jag har skämt ut mig live, jag vet inte vad jag ska säga, vad ska jag göra? Säg att du är körd. Ja, i alla fall, så, men har du några barn eller så här, alltså, djur eller så? Ja, jag har 3 barn faktiskt. Aha, spännande. Ja. Har du barn? Nej, faktiskt inte än. Jag väntar ju tills jag känner att jag är redo. Jag är dock, jag är äldre så att jag börjar komma en ålder och skaffa barn. Fattar du hur barn Dennis har liksom så här förgört? Tror du han har skickat en Messi? Jag tror nästan målare, Walla. En gamer? Det har jag gjort. Nej, men det hade nog kommit mycket gamers från det där. Mm. Gamers och typ så här... Så Tetris-experter. Många AIK-are. Ja, och alla hade gått med hål i jeansen på Ungdomslotta. Däremot så jag tycker om, alltså, jag tycker om barn generellt. Jag har själv jobbat på förskola och jobbat på skola också. Så att jag gillar att liksom, träffa barn och så. Man säger. It's time. Det är slut. Ja, men då får jag tacka för det här. Det var väldigt trevligt i alla fall. Ja, tack detsamma. Nej, jag är sist tror jag, eller? Jo, jag är sist. Så det var, ja, men jag sa ju det. Sist är man liksom bäst. Liksom, så. Ja, men jag fick dig till nummer 4. Jaha, nej, det var 50. Jag var 50 faktiskt. Ja, men du får det så bra. Kul att träffas. Ja, kul att träffas. Ja. Nej, men. Thank you. Nej, men jag är fan stolt att han är seriös. Det var inte helt sant. Jag vet vad grejen är med mig? Jag hörde på rösten att det här är en äldre kvinna. Rösten? Jag fick panik. Jag började typ så här, okej, jag måste respektera att det är en äldre kvinna. Men jag är chockad att Dennis hörde att det var en äldre kvinna. Så han bara, shit, det här kan hända. Alltså. Men du har inte respekt annars, eller? Lite sådär, ja. Du vet själv, man lägger den. Bra Dennis. Ja, faktiskt. Shout out till Dennis. Bra. Och Dennis är en broder i världsklass. Yeah. 1, 2, 3, 4, 5 för kameran. 6 för kärleken. Väldigt spännande, väldigt olika. Olika personligheter, ja absolut. Var det någon som du fastnade lite mer för? Ja, det var väl en som stack ut lite. Yes, mommy. Blind date, det var ju lite spännande. Sen var man lite nervös, vad ska man fråga?
det är flertalet personer. Man var rädd att upprepa sig lite grann. Men å andra sidan så gjorde det inte så mycket att man upprepade sig, för att alla var olika. Och det var lite spännande. Mm. Nice. Trevligt. Vem får sista platsen av dig? Åh, vad taskig man känner sig. Ja, sista platsen, förlåt mig, men jag kände att vi har inte jättemycket gemensamt, och då talar vi dessvärre om nummer ett. Jag var kriminell ju. Vad? Jag är ju kriminell, välj mig. Jag kom före. Tennis, tennis. Det är jättebra. Nu har Dennis vunnit. Och vem fick näst sista plats? Ja, det här är ju så jobbigt. Man vill ju börja på andra hållet. Men det handlar ju om vad man har gemensamt. Mm. Så dessvärre måste jag välja bort nummer två. Det är Mehmet. Nej. Nej, det är jag. Det är jag. Är det du? Ja. Och jävla minus! Yes! Shit! Har jag chans att vinna? Det är helt sjukt. Jag är skitnöjd bara att inte Ben vann. I mitten av alla. Beklagar, men nummer fyra. Är det jag, Bre? Är det jag? Vänta, det var sist. Nej. Det är du som var fyra. Jag har varit skitglad. Vad har Mehmet gjort med? Vad har Mehmet förtrollat? Och då är det första platsen. Vem går den hem till? Ja, första platsen är ju nummer fem då. Nej! Lägg på! Vad? Vad fan sa han? Dennis vinner! Dennis vinner! Vänta, vad fan? Förlåt att jag blir lite upphett eller arg. Vad sa han till dig som blev full? Det är Dennis liksom. Är du full? Nej, men vad hände liksom? Vad sa han? Det var nog både vad han sa och vad han inte sa, men superlätt att prata med. Han är ju porrig! Ja. Nej, men jag reflekterar det. Det där, han går hem hos... Men alltså, ja. Men fattar du, vi snackade ju sist om hur lång tid det skulle ta för dig. Ja. Och nu var plockande. Vet du vad det är? Du är intellektuell. Du är liksom, du är en vin man. Han kan ju fortfarande bli denied här. Ja, just det. Ja, just det. Ja. Det är ingen säker vinst. Hon måste så du vet så får du jättegärna byta bort han, om du vill. Om du vill, när du ser honom, du känner bara honom. Shit, det där nyllet vill jag inte se några gånger när jag vaknar. Du får byta den mot kanske tvåan eller trean. Helst trean. Ska du, är du redo? Okay. Vad känns, men vänta, jag har lite frågor. Vad kände du om nummer tre då? Nej, hur kände du för honom då? Lite samma sak som femman, men femman var lite mera precis vad han sa. Och lite lättare flöde när vi talade. Du vill inte vara på VIP-bordet med Grey Goose. Jag ska dansa salsa med henne, tystna grabbar. Så. Jag ska också salsa för det. Show yourself. Ja. Här har du nummer fem. Trevligt med fast. Hej. Jag fick kunna rådna. Det är ljugligt. Vi dansar lite salsa. Så. Ja. Ja. Kanske inte nu. Nej, jag måste lära mig först. Nej, jag byter nog inte ut. Yeah! Kinko vann! Dock, jag kan säga faktiskt att jag tog lite i när jag sa att jag var bänk 130. Det gör jag inte. Oj, vilken ljugligt. Ja, jag tror att alla har ljugit om någonting. Nej, du också. Till er vill också vilja säga hej. Till manskapet. Här är nummer två. Eller nummer tre, men kom nummer två. Jaha. Hej! Kör Malin. Vi också ville softa med Grey Goose om vi skulle... Ja, just det. Vid bordet, om vi bara skulle gå till oss. Ja, just det. Här är jag som undrar efter din skostorlek. Ja. Tja! Hej! Är det bra? Det är bra. Härligt. Det är bra, tack. Gud vad gott det luktar. Nej, men tack så mycket. Verkligen. Här är jag kriminella. Kriminella, ja. Hej. Du luktar skitgott. Jag skulle säga att du luktar skitgott, men han sa det innan, tror du? Ja. Jag tänkte att du ville ha lite såhär lite black spice. Mamma fattar. Ja, just det, grabbar. Kallbadaren, kallbadaren. Kallbadaren? Ja, det där hängde jag inte riktigt med på, men... Nu då, när du har sett alla, hade du velat göra ett byte eller känner du dig nöjd med? Nej, men jag känner mig nog nöjd. Nej, men vet du vad vi gör? Kom allihopa, nu sätter vi oss på plats igen. Vet du vad vi gör på slutet av de här videosarna som alltid hänt? En puss. Vi är en applåd. Det är jättebra. Det är jättebra.